Hej! Jag heter Phil. För bättre förståelse kommer de engelska orden att upprepas två gånger av läraren. Om du föredrar det kan du upprepa orden högt tillsammans med läraren. Låt oss börja! Kyckling Chicken, Chicken. Tupp Rooster, Rooster ko Co. Cow. Cow. tjur bo bo gris Pig. Pig. vildsvin bor smågris pigglitt Piglet. Piglet. kalkon Turkey, Turkey, four sheep, sheep, bagga, ram, ram, Lam. lamb, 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 hest, horse, horse, canine, rabbit. Rabbit jet goat, goat, Osna. donkey, donkey, hund, dog, dog, Svan. swan, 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 Goose. goose, goose. Struts. Ostrich. Anka. Duck. Duck. Detta är slutet på vår lektion. Om du gillade den kan du dela den med dina vänner, gilla den eller prenumerera på kanalen. Vi ses i nästa video!